Start. Start 45 sekunder. Trettio. 15 sekunder. Startbilen i rörelse, lopp 8, steg bästs minne, Stora Coops lopp, V86ans sjätte avdelning. Här startar inte 10 Nygårds Solan, 11 hästar bakom startbilen svingar. Ett lopp över 1640 meter, klart för start. Och de 11 har nu cirka 100 meter till start. De är iväg. Snabb ut där, nummer 3, BV Sture. Galopp för nummer 7, Teknojärven. Galopp alltså för 7. Här laddas också nummer 5, Forsperla. Nummer 3, BV Sture. 5, Forsperla på utsidan. Nummer 3, BV Sture invändigt. Försöker att försvara innerspåret. 5, Forsperla finns där pressandes på utsidan men får ge sig. Per Linderoth behåller täten med nummer 3, BV Sture. Ner där bakom då Norberg med nummer 5 Forsperla, nummer 11 Gormer, 3 invändigt. Fram som första i andra spårloppets favorit, nummer 4 Järvsö Odin. Här kommer också nummer 8 Soldöjdens drake för Lindqvist i tredje spår. 500 meter, 1.18,9. Nu pressar 4 Järvsö Odin. Det är fortsatt körning från Lindqvist med nummer 8 Soldöjdens drake som forceras vidare på utsidan av nummer 4 Järvsö Odin. Nummer 3 BV Sture med som tredje, 5 Forsperla på fjärde plats. Sedan följer med nummer 12 Bäcklös Uriel, 11 Gorm söker sig ut i andra spår. Längre ner finns också nummer 1 Våler Nikolaj. Galopp för 11 Gorm längre ner. Det är fortsatt körning 4 Järvsoden och nummer 8 Soldöjdens drake som kommer upp för passering 1000 meter. Och då stannar klockan på 18,4. Dispenserad 11 Gorm, Sandra Eriksson. 18,4 första 1000 och de fortsätter att köra Marcus Liljos och Ove Lindqvist. 4 Järvsoden invändigt med nummer 8 Soldöjdens drake på utsidan. Tassar med där bakom, det gör nummer 3 BV Sture. Invändigt läge sedan för nummer 12 Bäcklös Uriel. 5 Forsperla i andra spår. Nu är det nummer 4 Järvsoden som drar undan här i den sista kurvan. Det är 250 meter kvar till linjen. Luckan kommer att komma för nummer 3 BV Sture liksom 12 Bäcklös Uriel. Nummer 4 Järvsoden är det som leder. 3 BV Sture försöker där bakom liksom nummer 12 Bäcklös Uriel som närmar sig något. Men det här är ju en uppvisning trots pressen under vägen. Det är imponerande, en rejäl prestation av nummer 4 Järvsoden. Och segertiden 19,4.
Vi fick en uppvisning här i det åttonde loppet. Stegbests minne 2024. Stora Coops lopp V86:ans sjätte avdelning. Här vinner nummer 4 Järvsö Odin tillsammans med Marcus Lilius. Tränar gör Jan-Olof Persson Hagmyren som också har fött upp Järvsö Odin. Äger gör Stall Slugas. Kilometertiden 1:19,5 och det är ju då ett nytt banrekord här på Skellefteå-travet. Det tidigare rekordet hade Halsta Lotus från 2010 och det löd på 1:20,1. Så det är den första som kliver under 1:20-vallen här på Skellefteå-travet. Järvsoden Marcus Lilius hälsas hjärtligt välkomna till vinnarcirkeln. Finns någon ägarrepresentant från Stall Slugas är ju de också hjärtligt välkomna till vinnarcirkeln. Ja, det är idel ädel kallblodsadel som vi har här nu. Jan-Olof Persson, den största inom svensk kallblodsport, är på plats. Det är vi jätteglada för. Vi ska söra med honom också, men vi ska börja med Marcus som ska få komma upp och berätta lite grann om detta. Marcus Lilius, mina damer och herrar, som precis har vunnit klassiska Stegbes minne, för det är ett klassiskt lopp. Ja, verkligen. Du, det var rivigt det där. Ja, verkligen. Ove ville tävla och då tävlar vi också. Var det väntat att det skulle bli på det här sättet eller vad känner du? Nej, men han fick väl lite övertag så där lite grann men aldrig helt så då ger vi oss inte. Ja, du känner ingen liksom halvpanik så länge har du varit med. Nej, sällan får panik. Ja, jag förstår det. Du, den här Järvsoden då, om du skulle beskriva den här killen, hur låter det då? Ja, men en fruktansvärd skalle och löpinstinkt. Det är inte många hästar i denna värld som har den i alla fall. Det är så. Och vad kommer det? Jag menar, stammen är ju guldartad såklart. Men han är 11 år. Hur har man kvar en sån skalle på en sån häst? Ja, jag vet inte. Men Sköta Maja har gjort ett fantastiskt jobb. Och Janne som har tränat ett antal kanoner genom livet. Så att det är hyllningar till dem att kunna få en sån här häst och höja sig ännu mer just nu. Under tiden som du har varit med, har han varit bättre? Nej, han känns ju fantastiskt nu och ja, det är ju jätteroligt här. Onödig fråga egentligen, för han var inne på nytt banrekord 19,5 och sådär. Men vad hade du kunnat kört idag? Ja, jag vet inte. Ja, lite tid kan jag nog köra, men han lever ju mest på att han är otroligt stark. Han kan springa 19 väldigt länge, ja. Men det är ingen som springer 10 utav kallblodarna. Så att, därför är han ju bäst på 2-1 och 2-6, men han verkar vara bäst idag också. Ja, han verkar verkligen vara det. Och en liten segergest fick vi. Det var skönt det där. Ja, men vad roligt. Det är ju alltid kul att få köra den här. Det är bara en ära. Jag tycker jag känner igen killen där. Jag ska störa med han lite grann också. Ja, gör det. Ja. Grattis Marcus. Snyggt jobbat. Vi tar ju Jan-Olof Persson också. Som ni nog alla känner igen. Ja visst, lite bilder och lite sånt där smått och gott. Och så ger vi Janne också en jätteapplåd. Det är ju underbart att ha det här på plats, Jan-Olof. En sån här kväll när vi hedrar Stegbest. Som ju har betytt mycket för svensk kallblodsport. Ja, absolut. Och för mig väldigt mycket. För att min pappa och brorsa var ju här och upptäckte då jäntungen med Stegbest och fick Stegjänta. Som är mormors mor till Järvsö Fax. Så att, ja, Stegbest ligger med
varmt om hjärtat. Ja, vilken häftig story. Jag förstår att den här typen av lopp då betyder väldigt mycket. För du är alltid här och hedrar Stegbäst. Ja, försöker jag vara här. Och har gått bra många gånger också. Men idag blev det ju ett väldigt raffligt lopp. Alltså, det var riktig körning. Vad säger du om den här sonen till Järvsö Faxe? Alltså, jag har ju sett han nu i många säsonger. Jag har sett han i år. Han är ju fantastisk. Ja, och 11 år. Och lika BV Sture också är 11 år. Så att och jag har haft dem sedan de var små. Det är ju fantastiskt att få ha så här otroligt fina hästar och att de år från år levererar. Vad betyder det för er och vad gör ni för att få dem att hålla så länge? Det är ju fantastiskt. Ja, men det är ju jättebra skötare. Och så har vi ett bra upplägg så att de fortsätter att leverera genom åren, så att det är jätteroligt att kunna visa upp dem i så här skick vid den åldern. Är det lika kul att vinna de här 3- och 4-årsloppen som är stora som att vinna Stegbäst med innan med en 11-åring? Ja, men det här är ju lite extra. Och speciellt det här loppet också. Och sen när man kan ha dem i högsta klassen här, det är, jag tycker, otroligt. Idag är det 6 stycken med, så att det, ja, det är skoj. Jag tror jag räknar till 1, 2, 3. Bakom där har jag inte koll. Nej då, vi får se. Men det går ihop i alla fall. Ja, nej, jätteskoj. Härligt, Janne. Kul att ha det här och varmt grattis. Jätteskoj att vara här och fantastiskt att se att flera som har letat sig ur stugan har kommit hit. Ja, så är det. Underbart, grattis. Tack så mycket. Jan-Olof Persson, som sagt en gigant i svensk transport.